luriga retor. Välkommen till stadshuset. Ja, tjenare, du, jag söker någon på gatorinhållningen. Ja, dröj lite. Tror du det är kul där, eller? Herregud. Välkommen till Stockholms trafikkontor. Ja, tjena hjärtat, det här var Beppo som ringer från Göteborg till dig. Hur är det? Det är bra, tack själva. Från en snöbroder till en annan, det är alldeles, alldeles utmärkt. Ja, vad trevligt. Och grejen var så är jag, Laszlo, min gamla kompis som har fiskarsläkt från Nöckerö. Vi satt och tog en kopp kaffe så blev vi väldigt oroliga. Så här, fan, vi gillar Stockholm, men ni har ju ett problem. Vi har många problem. Ja, jag vet, men du, snälla någon, en sån enkel sak som namn på gator. Ta en sån gata som Hornsgatan till exempel. Ja. Uh-huh. Den låter ju inte alls för god att gå och spatsera på, va? Tycker inte det. Nej, men alltså på Hornsgatan, ska vi gå på Hornsgatan? Man blir helt genomborrad den gatan. Då, du, vet du vad? Vi tänkte så här, Göteborgsgatan. Precis. Ett varmt gott gatunamn som omfamnar vilken som helst. Absolut, du, då skulle jag gå på jämnt. Ja, du vet vad, vad härligt. Du tar en annan gata, Grev Turegatan till exempel. När gick det där senast? Ja, det jag bor långt därifrån, så det var ett tag sedan. Ja, du ser ju själv. Men om du hade fått en chans att döpa om det till Lasse Dahlqvistgatan. En helt annan feeling, håller du med om det? Absolut. Eller hur? Ja. Sen har vi det sista spiken i kistan här, bara så vi är färdiga med varandra. Men du vet, Stockholms stadion. Ja. Det är ju inte för jävla roligt där heller. Så betong och så, heja, vad är det för fotbollslag de har där och grejer, va? Ja, men precis. Nej, nej. Tänkte vi säga, Lilla Ullevi-plan. Lilla Ullevi-plan, ja, det är perfekt. Där har du ju för Ullevi. Vi har ju kört några varv här i Göteborg som du känner till, va? Men Lilla Ullevi-plan, den får ni. Du, vet du vad? Jag och Laszlo har tryckt upp lite skyltar så vi skickar över det så kan ni lappa om hela skiten här, va? Eller hur? Jättebra. Det blir perfekt. Underbart. Vi snackar samma. Du, det är, ursäkta, det är inte så att du är singel. Nej, tyvärr. Nej, jävlar. Så kan ni gå, du. Ja, precis. Var rädd om dig. Samma. Hej, kyrra. Hej, hej. Ja, det är Tommy. Telefonerar. Vem står på tur när han lyfter sin lur? Ja, det är Tommy. Telefonerar bara hos Nya Morgongänget på Mix Megapol Göteborg.